Okej, okay, ska du köra ner foten här alltså? Jag ska köra ner foten med brandmanet, så visar att det är cool. Nu ska vi alltså testa att bränna mig på brandmanet här, för att visa att det inte gör så ont som man säger. Okej, okay, det kommer göra ont tror jag, men det kommer inte vara så farligt. Hur många tror du? Jag kommer typ att attackera så här. Alltså grejen är att den bränner ju inte. Jo, du måste ta på det röda. Dåligt. Billiga skitmaneter. Ja, de suger den här maneterna. Okej, okay, ta upp den med handen och lägg på armen. Testa gör det. Då är du raggare sen. Då är du raggare. Jag var så här irriterad lite grann bara. Hits upp en liten. Damn you! Men det här gör ju ingenting, alltså seriöst. Det här känns ju inte alls. Den har ingen hjärna. Det är långt. Over the hill, so far away. Ja, nu kändes det! Brände du dig? Ja, nu brände jag mig. Vänta, tills det kommer märken här. Det gör ju inte ont, alltså. Det är... Brännässlor är ju värre. Va? Ja, ja. Men det beror på. Men seriöst, ta upp undran här. Det är ganska tunnud. Men det beror på. Nu väntar tills det kommer märken bara. Det börjar sticka lite. Nej, nu sticker alltså hela armen här. Så du? Det är coolt att det blir ljusare i kameran. Kolla, om det sticker alltså typ så här mycket stickare. Ni ser stickan lite. Sticker det alltså. Det sticker. Alltså det är ju inte... Nu börjar jag lite under faktiskt. Och man börjar typ få risningar i hela kroppen. Jag tror alltså att jag måste kunna irritera brännmanetten först. Peta på den. Sen så köra armen som göjer in armen. I den. Och typ... ja, då bränner det lite grann. Och det börjar göra lite småont. Men inte så... Alltså brännes blir det värre. Helt klart. Och det här känns, det börjar gå över igen. Så det är värre att bo på landet än på kusten alltså? Det är värre att bo på landet än på kusten. Coolt. Spelat med små, typ. Som man bränner fötterna på. Lite ojämnt syns det, tror du? Det vore gött. Ja, det är jävligt prickigt nu, så jag får med vanlig huden liksom. Det blir nice. Fint här. Det är fortfarande inte ont. Det blir nog bra när vi klart det. Det är ju mycket ont. Vad Koffer försöker säga är att det är väldigt ont. Det är ju inte ont. Men... Han vill helst inte erkänna det. Ja, men ska vi... Filma ljugaminen. Det ger inte ont. Koffers ljugamin. Det ser horribelt ut.